Hej, Johnny Cappy heter jag. Jag är en frilansande fotograf bosatt i Göteborg. Jag tar uppdrag över hela världen, men än så länge har jag inte kommit längre än till Kungälv. Jag är öppen för förslag. Jag började fota 2012, startade mitt företag året därpå. Och nu är detta min heltidssysselsättning. Jag kommer inte att bli rik på det här, men jag får hålla på med det jag älskar och jag kunde inte vara lyckligare. På sociala medier hittar du mig under namnet Fotoscenen. Jag har flera olika konton på Instagram, jag har på Facebook och till och med TikTok. Det är bara att söka på Fotoscenen så hittar du mig. Som alla fotografer som drivs av lust och passion så drömmer jag om att ta bilder som inte bara imponerar på er utan även på mig själv. Jag kan naturligtvis min kamera vid det här laget. Jag blir inte imponerad av en bra exponering. Och inte heller är det ofta man ser bilder bli virala med rubriken "Photographer nails the perfect exposure". Däremot ser man ofta tekniskt undermåliga bilder. Men där fotografen har lyckats fånga något alldeles unikt. Han har haft turen med sig helt enkelt. Det kan tyckas märkligt att vi blir mer imponerade av någon som bara råkar vara där än någon som har ägnat decennier åt att förfina ett hantverk. Men å andra sidan, vem som helst kan ju faktiskt lära sig att fota. Men man kan inte lära sig att ha tur. Ingmar Stenmark har sagt: "Det är märkligt. Ju mer jag tränar, desto mer tur har jag." Och så är det ju såklart. Det gäller ju att när man väl får det där ögonblicket framför kameran, att man vet vad man gör. Och inte bara det, man måste ju också vara där. Man måste ju vara på plats för att fånga ögonblicket. Så här års så brukar det vara så mycket konserter som jag vill fota att jag har inte riktigt orken och tiden att ta mig ut i skogen. Och det är ju inte heller alltid ekorrarna kommer hit. Man kan få vänta väldigt länge och får man syn på en så försvinner de upp i lövverket och så är det jättesvårt att hinna ta en bild. Men i år är det lite annorlunda och jag har gott om tid. Förra veckan så hade jag bestämt mig för en plats jag skulle sitta på. När jag kom dit så var det en människa i nöd som hade gjort någonting där. Som fick mig att tänka om. Jag valde en plats så långt ifrån den som möjligt faktiskt. Jag hade den här idén med mig såklart med äpplet. Jag skar ut ett hjärta och la fram till henne. Hon tog det i munnen. Sprang iväg. Och tog ett bett och la det ifrån sig. Tittade på mig och undrade, vad är det frågan om? Vad är nötterna? Ja, jag testade en till. Hon tog den i munnen igen. Men tog bara ett kort hopp bort. Vände sig om. Och så tittade hon på mig och höll hjärtat framför sig i flera sekunder. Hon höll det precis som jag hade tänkt mig att hon skulle hålla det. Inte bak och fram, inte upp och ner, inte åt sidan. Utan precis som jag hade sett bilden framför mig. Ett sånt ögonblick så stannar ju tiden. Man tror knappt det är sant. Man bara tänker i panik, hoppas jag har satt fokus. Den här bilden betyder ju såklart mer för mig än den gör för er. Jag vet ju som sagt vilken tur det var bakom och jag bedömer mina bilder precis som ni bedömer andras bilder och jag bedömer andras bilder. Det är inte kvaliteten och den tekniska handhavandet utan det är den där ögonblicket som imponerar mer på mig. Och jag värderar mina bilder på det sättet med liksom det där ögonblicket är mycket mer värt än en bra exponering. Nu hoppas jag såklart att jag snart kommer att överraska mig själv igen. Hoppas ni hänger med mig på den resan.
Tack för att ni har tittat. Ha en bra dag.